Det är så häftigt det här experimentet också, för att det är klart man känner liksom såklart en sexuell attraktion även fast jag ligger ensam i ett rum och pratar med Katja liksom. Gör du det? Ja, men det, man tänker ju liksom. Ja, absolut. Hur sover du om nätterna då? Har du några nattliga kläder eller är du naken? Ja, men jag har väl lite kläder på mig. Jag är ingen så här fullsett pyjamas, så jag sover heller inte naken. Nej. Du då? Jag brukar sova med pyjamasbyxor. Aha. Rosa vita. Rosa vita. Ja. Så Kristoffer, han, det är någonting där som jag glömde tid och rum. Men det är någonting mer spännande hos Rasmus. Det går inte att förklara. Båda har fantastiska sidor och båda har mycket av det som jag liksom söker. Men det är någonting hos Rasmus som jag bara så här hakat upp mig på.